Välkomna till Seymour. Jag kan vinna duellspelet och jag har hemmalaget lite svårt att snarare lyckas etablera någonting. Traoré har Bengtsson som ett alternativ centralt. Traoré avslutar in i mål. 1-0 BK Häcken i den femte matchminuten. Beni Traoré på egen hand där hade Bengtsson i form av ett alternativ men går för ett avslut själv. Skarvas in där i mål ytterligare och då utökar Häcken till 3-0. Vilken drömstart på den här matchen i den elfte matchminuten. Allt går in för gästerna. Och det är ju en kalasstart på den här söndagen. Fortsatt press från Häcken i form av Bengtsson. Bengtsson attackerar. Bengtsson skarvar in den och det blir 4-0 för Häcken. Ja, allt går in för gästerna här i upptakten av matchen. Och det är en utskåpning just nu. Friberg. Fint avslut. Touchas in i mål. 5-0. Redan efter 17,5 minuters spel. Häcken med en väldigt hungrig press. Bergen helt fri. Spelet fortgår. Bergen spelar över den till Traoré. 6-0 till Häcken. Här Bergen hittar över den till Traoré. Bengtsson spelar in den för 7-0. I den 42 matchminuten. Så visar Häcken prov på kvickhet återigen då. Bengtsson får in den i boxen där. Rygård! Och den rakas in där i mål. Tripsevski med 8-0 målet. Tar vara på returen som lämnas av Uronen i hemmamålet. Häcken ytterligare med en attack där och som resulterar i 9-0. Bengtsson slår in den centralt, tittar in den till Traoré, får inte riktigt träff. Fridriksson, 10-0, Häcken, matchminut 77. Till Tominen, Falsetas, in där centralt för Berggren. Igen, 11-0. Spelar ut den fint till vänster. Öppnas upp ytor här för 12-0. Lagt för en kvickare omställning. Tominen finns med där. Kommer ett avslut i mål. 13-0. Där är matchen slut. Det blir en målrik tillställning. Häcken vinner med 13-0 på Ånge IP.